Så där, då har jag nästa ämne då. Och det här är klormetan. Det betyder att jag har ett kol som binder till ett klor som sedan också binder till tre stycken andra väten. Värdet på Paulins skala, elektronegativiteterna för klor säger att det är 3,0 och för kol så är det 2,5 och för väte så är det 2,1. Så det här kloret kommer att slita hårt i de här elektronerna som finns här i bindningen. Så den där kommer att bli partiellt minusladdad och vi kommer att få ett underskott av elektroner i och med att den dras ditåt. Men sedan har vi att kol drar i de här elektronerna som finns då mellan vätet och kolet. Så här kommer jag att få delta plusladdningar och delta plusladdningar. Och här kommer vi att få en delta minusladdning. Så elektronerna dras mot kolet och sedan så dras de mot kloret. Sådär. Och då kan man dela den här molekylen genom ett streck så eller kanske där någonstans. Någonstans här kommer vi att kunna dela molekylen så att alla delta minusladdningar hamnar på ena sidan av snittet och alla delta plusladdningar hamnar på andra sidan av snittet. Det vill säga tyngdpunkten för de positiva laddningarna sammanfaller inte med tyngdpunkten för de negativa partialladdningarna då. Så här har vi en dipolmolekyl.